Banan, här är Birgersson. Bolltapp från hans sida. Nu vänder det hela, 2-1 situation. Och där sitter också första målet i serien för Höllviken, som är tillbaka den här säsongen, eller första målskytten. Och där kommer en kvittering ur ingenting. I princip så är det 1-1. Jag får ta på bollen här, Axel Persson. Axel Persson, snyggt spelat, och där är mål. Den sitter där ifrån Kristoffer Andersson. Och då har... Oj, farligt bolltapp. Här kan kvitteringen komma. Det gör den också. Det gör den. Rickard Eriksson. 2-2. Nu då Persson. Ja, den sitter där. Och det är 3-2. Höllviken har en ny... Ett kast som inte går rätt. Slarvigt. Här kommer möjlighet för kvittering. Och den bollen går i mål. Den går i mål. Och det är 3-3. Erik. Filip Stenmark var det som sköt. Nytt läge, mål. Och det är Varberg som har tagit ledningen i den här matchen. Mattias Kongstad igen. Men nu får en möjlighet igen. Och det är mål. Det är 4-4. Han rakar in den där. Spelar. Åh, vad läckert. Det är otroligt. Daniel Karlander. 5-4. Möjligen kanske avgöra. Och det kanske är ett avgörande. Mattias Kongstad gör hattrick. Och det är 6-4. Undrosek, Undrosek. Skjuter i mål. Undrosek. Och nu är det friläg, och då är det mål. Genom Daniel Karlander. Varberg. Till en seger här i den första omgången här i premiären. Och matchen är slut.